En plats där vi kan vara. Att vara jag, du, vi och dem. Anstränga sig utan kropp. En chans till att förstå. Att förstå mig, dig, oss och dem. Att förstå vår doft, vår hy och vår smak. Förstå enhet, hängivenhet och ensamhet. Att bli tröstad och sedan gå genom alternativ rind, så vill jag bli tolkad. Jag är jag. Jag är du. Jag är vi. Jag är dem. Jag är jag. Jag är du. Jag är vi. Jag är dem. Precis som en vilja följd av separation föddes jag. Men jag var ändå inte lik. Du producerades med mig som de andra fortfarande gör. Att vara innebär helt enkelt att vi är. Jag är nära. Du är långt bort. Vi förstår varandra. De är ensamhet. Jag är nära. Du är långt bort. Vi förstår varandra. De är ensamhet. Genom allt jag var fann vi en vilja till kommunikation och aktion. Men dessvärre inte för det som du ville säga. Viljan försvann, blev en plikt och vart uttryckta nu i tjänst till varandra. De som en gång bestod
betyder mer. Jag ger och tar, du ser och hör. Vi rör oss, de är en doft. Jag ger och tar, du ser och hör. Vi rör oss, de är en doft. Som ett kollektiv kunde jag finna och trösta. Men som individ kunde jag ta mig igenom alternativ. Det tog inte länge innan jag förstod att anstränga sig utan kropp, att bli en del av oss, att vara vibration. Så vill jag bli tolkad. Thank you.
utan kropp.